För sista gången för den här säsongen kan du hjälpa polisen med upplysningar i Efterlyst med Hasse Aro. I Efterlyst, ikväll. Det blir en total förvirring här. Är det verkligen Olof Palme som är skjuten? Ja. Vad jag skriver är att allt stämmer med tiden på mordet av Olof Palme. Jag har inte varit Guds bästa människa, men sedan 20 år tillbaka är jag gift, skötsam och har arbete. Kan de anonyma vittnena lösa Palmemordet? Hör polisens vädjan i Efterlyst ikväll. Var med och lös kvällens fall i Efterlyst. Det är ett väpnat rån eller vad man kallar det. Jag ställer Hasse. För ikväll vill vi att du kallar dig. Här slutar allt. Det här är Efterlyst med Hasse Aro. Välkomna till kvällens Efterlyst, ett program som till stor del kommer att handla om mordet på Olof Palme och jakten på de anonyma vittnena. Men vi kan ikväll också avslöja gudfadern i Stockholms dopingmaffia, en man polisen vet vem det är men inte kommer åt. Vi ska också visa er reportaget om en kvinna i Älta som skulle bli ett våldtäktsoffer, men genom att slåss som besatt för sitt och sitt ofödda barns liv skrämde hon våldtäktsmannen på flykt. Mer om det senare i programmet. Nu väljer alltså ledningen för utredningen om mordet på Olof Palme att via Efterlyst vädja till 3, möjligen 4 anonyma vittnen. Det är personer som dels via en präst och dels via brev framfört nya vittnesuppgifter i utredningen. Spaningsledningen har lagt ner ett stort arbete på att försöka hitta de här anonyma vittnena. För i nuvarande form är deras uppgifter värdelösa. Men kan de personligen stå för sina iakttagelser, ja då kan det vara av mycket stort värde. Det här är de 3 eller 4 personer polisen söker. Under sommaren 1989 hör en kvinna av sig till en präst. Hon har något viktigt att berätta och vill att han ska föra uppgifterna vidare till polisen. De här uppgifterna som kvinnan lämnar är sammantaget med övrigt material så pass intressanta att de kan ha en stor betydelse för den fortsatta utredningen. Kvinnan berättar att hon fredagen den 9 september 1988 kommer med tåg till Stockholm för att gå på en klassträff. Hon tar in på ett hotell i närheten av centralstationen. På lördagen den 10 september sitter hon tillsammans med en läkarkollega på centralens restaurang. Vid bordet bredvid sitter ett sällskap på 4 personer, 2 män och 2 kvinnor, som kvinnan och hennes kollega börjar prata med. De slår följe med sällskapet och hamnar på en fest i en lägenhet. Och det är där som kvinnan gör en mycket intressant iakttagelse. Jag kan inte precisera observationen, utan det här måste ju kvinnan själv få beskriva när hon hör av sig. Men det rör sig både om person och föremål. Polisen vill nu givetvis komma i kontakt med kvinnan, men man vill också komma i kontakt med hennes läkarkollega och resten av det sällskap som befann sig på centralens restaurang lördagen den 10 september 1988. Om möjligt så har någon av dessa personer gjort en liknande iakttagelse i aktuell lägenhet. Och då får det givetvis en mer styrka uppgifterna. I och med att det är fler personer som kommer med likartade uppgifter. Och vad var det för klassträff som kvinnan skulle på den 9 september 1988? Vid tiden då Olof Palme mördades befann jag mig vissa kvällar som prostituerad. Det här brevet inkom till Svea hovrätt under hösten 1989 och är adresserat till hovrättspresident Birgitta Blom. Det är skrivet av en anonym kvinna som polisen nu vill komma i kontakt med.
I brevet berättar hon om iakttagelser hon gjort under natten den 28 februari 1986. Natten då Olof Palme mördades. Plötsligt kom skuttande. Jag kände inte honom mer än att vi brukar heja och han brukar fråga om jag kunde fixa knark. Men denna kväll låtsades han inte känna igen mig, utan han jagade vidare som om han hade eld i baken. Varför jag skriver är att allt stämmer med tiden på mordet av Olof Palme. Hon skriver också att hon inte tänker avslöja sin identitet. Polisen vädjar nu till dig som skrev brevet att höra av dig. Dina uppgifter är mycket viktiga. Det är givetvis av intresse att kunna identifiera personer i nära anslutning till mordplatsen och under aktuell tid. Jag har inte varit Guds bästa människa, men sedan 20 år tillbaka är jag gift, sköter. Det här brevet är däremot undertecknat, men brevskrivaren är ändå okänd för polisen. Vi har en signatur, men vi har inte lyckats identifiera vem brevskrivaren är. Brevet inkommer vid årsskiftet 96-97 och är skrivet av en person som kallar sig före detta Hall Kumla och Tidaholms intern. Brevskrivaren uppger att han har gjort någon typ av observation den aktuella kvällen 28 februari 1986 i nära anslutning till mordplatsen. Den tredje brevtipsare som polisen vill komma i kontakt med har också signerat sitt brev, men även den här personen är okänd. Det kan finnas en koppling mellan de här två breven. Innehållet är likartat och det rör sig även här med en observation den 28 februari 1986 och i nära anslutning till mordplatsen. De personer som polisen söker känner säkert igen sig. Ikväll har polisen ett speciellt nummer dit de personerna kan ringa. Eller dit andra som vet vilka de här anonyma vittnena är också kan ringa. Till exempel ni som deltog på den här klassträffen den 9 september 1988 i Stockholm. Det speciella telefonnumret är 08 401 38 50. 08 401 38 50. Ni kan också ringa hit 08 702 00 90. Spaningsledningen är, som ni själva hörde, mycket försiktiga med uppgifter om vad det är som de anonyma vittnena sett och i vilket sammanhang som de här uppgifterna kan vara intressanta. Men enligt kvällstidningarna och övriga media så handlar iakttagelserna om Christer Pettersson. Intresset kring Pettersson har ju ökat det senaste året, inte minst för att två personer på sina respektiva dödsbäddar vittnat om att han skulle ha både motiv och vapen. Och det är i det här sammanhanget som de uppgifter vi redovisar ikväll kan vara värdefulla. Var för sig kanske de kan synas sakna betydelse. Men i det pussel som spaningsledningen enligt tidningsuppgifterna nu lägger kring Christer Pettersson kan även småbitarna ha betydelse. Om det blir en resning mot Pettersson och en ny rättegång så är det dock de här omständigheterna vi nu ska visa som får störst betydelse. Det var en Smith & Wesson av kaliber 357 Magnum som användes vid mordet på Olof Palme. Ett vapen som aldrig hittats. Själv hävdar Christer Pettersson att han aldrig hanterat ett sådant vapen. Att han aldrig hållit ett sådant i sin hand. Det är åklagarens sak att bevisa motsatsen. I december 1995 trädde en person fram och omkullkastade Christer Petterssons egna uppgifter. Spelklubbsägaren Sigge Cedergren, en gammal bekant till Christer Pettersson. Cedergren var svårt sjuk i cancer och hävdade på sin dödsbädd att han inte ville ta hemligheten med sig i graven. Han var beredd att lägga korten på bordet. I ett videoinspelat förhör med polisen berättar han att han en kort tid före mordet på Olof Palme överlämnade en Smith & Wesson revolver till Christer Pettersson. Ett vapen som kan vara mordvapnet. För att kunna dömas för mord krävs ett uppsåt, en planläggning och ett motiv till dödandet. Och det är åklagarens sak att bevisa detta.
När det gäller just motivet så haltade denna del av åtalet rejält under rättegångarna mot Christer Pettersson. Chefsåklagare Anders Kjellin har senare berättat att han kände till ett möjligt motiv för Pettersson att döda Olof Palme. Men att detta var så otydligt och svårbevisat att han avstod från att åberopa det. 10 år efter mordet är det just detta motiv som åter blir aktuellt. Det kommer från ett mycket oväntat håll. Och återigen handlar det om en svårt cancersjuk bekant till Christer Pettersson som hävdar att han inte vill ta hemligheten med sig i graven. Den så kallade bombmannen Lars Tingström. Före sin död 1993 hade han lämnat hela sin berättelse till sin advokat Pelle Svensson. Instruktionerna var bland annat att lämna uppgifterna vidare till polisen 10 år efter mordet. Någonting som Pelle Svensson också gjorde. Tingström var en så kallad statsterrorist, dömd till livstidsfängelse för ett bombattentat mot chefsåklagare Sigurd Denkers villa i Nacka 1985. Regeringen vägrade att benåda honom in i det sista. Lars Tingström hatade myndigheter, regeringen och Olof Palme. Inför advokat Pelle Svensson erkände han före sin död att han beordrat Christer Pettersson att mörda Olof Palme som hämnd. Utredningen kring mordet på Olof Palme saknar motstycke i Sverige. Polisen har gjort allt för att kartlägga varje steg som togs i Stockholm City under mordnatten. Ändå har det under årens lopp dykt upp helt nya vittnen. Människor som till och med sett själva mordet. Ett av dem är den så kallade Cheva-mannen. Han såg mördaren dröja sig kvar på mordplatsen innan han lunkade in i gränden. Cheva-mannen har i förhör berättat att han till 95% säkerhet kan säga att det var Christer Pettersson. Andra personer i Christer Petterssons närhet har berättat att han erkänt för dem att det är han som är mördaren. Uppgifter som i sig aldrig kan jämföras med till exempel ett erkännande inför domstol. Ja, först några reservationer. För det första, när det gäller fakta om Palmeutredningen vet jag inte mer än vilken annan intresserad mediekonsument som helst. För det andra, jag har full förståelse för Palmeutredarnas återhållsamhet när det gäller att släppa på fakta. Allt för stor yvighet i det avseendet kan skada utredningen. För det tredje, oavsett mitt tidigare förflutna inom rättsväsendet, det är det journalistiska regelsystemet, inte det som gäller för poliser och åklagare, som styr min verksamhet här på Efterlyst. Och för det fjärde, jag är medveten om att materialet ger utrymme för flera olika tolkningar. Och så här ser jag på saken. Stockholms tingsrätt ansåg att det var Christer Pettersson som mördade Olof Palme. Huvudbevisningen utgjordes av Lisbeth Palmes uppgift att hon var säker på att Pettersson var identisk med den man som sköt hennes make. Hovrätten ansåg att bevisningen mot Pettersson var otillräcklig och friade honom från ansvar. Bevisningen i tingsrätten och i hovrätten var i sak densamma. Hovrättens friande dom vann laga kraft. Därför ska Pettersson i rättsstatlig mening anses oskyldig till mordet på Olof Palme. Men i praktiken kvarstår naturligtvis bevisningen mot honom med oförminskad styrka. Detta förhållande blockerar på ett mycket besvärande sätt möjligheten att idag få någon annan än Pettersson dömd för mordet. Förutsättningen för att man ska kunna komma vidare i utredningen är alltså i realiteten den att det mot Pettersson kan förbringas ny bevisning som är så stark att Högsta domstolen anser att hovrätten ska få pröva målet på nytt. Och en sådan resning beviljas nog endast om det skulle framstå som direkt stötande att hovrättens dom blir bestående. Huvudsakliga skälet till denna återhållsamhet i beviljandet av resning till nackdel för en frikänd person är att denne ska kunna känna sig trygg i den friande domen.
Palmeutredarna har klart deklarerat vilken bevisning de söker. Men utredarna är självfallet också intresserade av annan bevisning. Inte minst av bevisning som styrker riktigheten av hovrättens friande dom och som därmed befriar Pettersson ur hans nuvarande